Det är ju slutet av februari nu och fetisdagen har ju precis varit när man äter semlor helt enkelt. Det är också minne av att man åt oftare när man var liten då på den här dagen och tyckte att det var en kul tradition att just äta en semla på den här dagen. Sen är det ofta att man har sett folk runt när man säljer dem här just den dagen. Här är faktiskt en semla. Här är ju Ture Sventons favoriträtt. Som tidigare sagt. Så här ser de ut alltså. Och det är alltså det man äter då på fettisdagen. Hoppas ni käkar någon semla då. Glad fettisdagen.